Berätta, berätta om dig. Vem är du? Jag vill veta allt. Men snälla pappa. Men snälla, här har vi väl inga fördomar. Det är väl bara att berätta, det vill jag att du ska veta. Jävlar vad vi snackade. Om typ allt. Hon var såhär... Hon var schysst. Jag vet inte riktigt hur vi hamnade där. Vet inte vem som föreslog det. Kändes bra. Kändes bra. Kysstes. Kysstes. Lite mer. Mycket mer. Kändes lite konstigt. Hängde inte riktigt med. Lova inte bli sur nu. Jag ska träffa Leo. Leo? Mm. Alltså han, den här äckliga snusgubben som du chattade med. Ja, men han är ingen äcklig snusgubbe. Han verkade lite creepy först, ja. Men han är verkligen inte. Han är superfin, jag lovar. Hitta på massa olika tjejer som jag aldrig ens har träffat. Jag menar... Tänk om de skulle veta. Tänk, fett pinsamt. Tänk om de skulle veta det att jag aldrig har legat.